Nej, förmodligen inte. Det är jag som sitter här idag. Inte Linus, utan det är Jens. Take over. Vi börjar idag med en liten Celsius. Idag morgon. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra då. Idag har vi Linus här. Hej Linus. Tjena, tjena. Han håller på och diskar. All right hörni. Dag 6 idag. Jäklar, snart en vecka av konstant prestation. Det är fest. Ikväll är det fest. Tyvärr. Tyvärr så kommer vi inte se Jens där, för han ska jobba ikväll. Och han missar, alltså det är ont att säga, men han missar årets största fest på Rockoff. Han missar bolaget. Jens, du behöver bli så sur. Jens, fredag är lovet. Ja. Alltså hur vi älskar lovet. Men vi tar dag för dag här. Så idag är det bolaget, vi laddar upp för det. Jens får stå ute på sunnan och Jag tar mig härifrån. Idag händer det grejer dock. Idag är det tall ships race här på Holmen. De här segelbåtarna jag pratade om häromdagen. Jag vet inte, gjorde jag det? Jag tror jag ska prata om det. De har kommit hit. Så vi ska till stan nu. Kolla vad som händer. Det är massor med tält, det är massor med pop-up grejer som är vi får och kollar. Ja. Yeah. Let's fucking go. Tjena. Hörde du, vill du komma och titta på tall ships med oss? Jag skulle gärna kunna göra det, men jag är med pappa. Okej. Vi hittar vänner. Det är så jävla mycket båtar, man vet inte var man är. Är Emma här eller? Ja. Får man gå ombord på den här? Nej. Ja. De sover. Men du missar ingenting. De låg och sov allihopa där nere. Är det så? Jo. Jaha. Jag skulle vilja ha sett det, ja. Fram med skjortor. Bam, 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 bam. Vilka jävla fudge-grejer du. Det var bra. Ja, det här är bra. Du skyllar dig själv. Alltså jag vet inte hur jag ska komma på. Det går inte av bakom. Det får ju hit i dit. Alltså jag är så jävla taggad. Vet ni vad, vi flyger. Det kommer sprängas ikväll. Ikväll lyfter Mariehamn. Och det är bara så. Jag 100% att det kommer vara publikrekord. Jag tror att vi ska satsa att vara där 2 timmar innan. För alltså, det kommer vara så jävla fullt. Nu, ni vet vad som gäller innan man ska dricka lite enheter sådär. Mat. Vi kör lite ris, lite köttfärs. Sen tar jag cykeln, trampar till Tobbe. Vi hoppar dit nu. Vi kör igång. Okej. Okay. Alltså, jag står inför alkohol. Vad är det här för saft? Det är bobsaft. Bob hallonsaft. Ta den där efter den där. Det är jävla flaska det där. Kalla slafsur den där. Du måste också ta shot. Han kunde dricka sprit. Oh! Jag har aldrig varit så villig. Säg så det.
Linus är här. Och Tobbe är här. Tänk vad roligt att Martin är här. Och Jan är gay. Jag kör. Vet ni vad? Vet ni vad? Det är ödet. Ödet. Jag har kört ohyggeligare mängder av kilometer. Det här är bra. Det här är bra. Bolaget, vi är på väg. Oliver och alla ni andra, vi är på väg. Fler kyl. Det regnar som fan här, men vet ni vad? Jag skiter i. Viggo är här och det är bra bananer. Hej Viggo! Och var du druckit en? Ja, men för att jag kör och vad tror du om bolaget? Det kommer bli dunder ikväll. Vad tror du om bolaget? Det blir skitbra. Det blir skitbra. Det blir bra. Vänta. Kolla på det där. Nu vänta. Den är inte... De är 10 minuter sena. Det här är inte bra. Det är tajt, det är jobbigt. John, vad har du att säga? Jäger. Var någon en jäger? Det här är... Så jag håller på att tråka med någon här, va? Viggo, du är nykter. Är det mycket folk? Det är jättemycket. William, är det mycket folk? Ja. Ja! Är det vad ni? Här ute till våra vänster, är det vad ni? Tack för ikväll, John. Ja, snälla slå inte, jag bara. Hej då, Linus. Hej då. Hej då. Hej då, hörde. Puss och kram. Jag ska ge en hördike. Jag har varit så jävla grisig. Åh, fy satan. Jävla blöta.